Hej, god morgon på er och varmt välkomna till en ny video. Idag så hade jag tänkt att vlogga igen, som jag sa på julafton, så tänkte jag vlogga idag igen för vi ska fira jul idag. Nu sitter jag och äter lite frukost och kollar på YouTube. Sedan så ska jag gå upp och fixa mig så, men häng gärna med på den här dagen så hörs vi snart igen. Så när jag fixar färdigt mig och klockan är 13:30 och jag ska åka om ungefär en timme så där. Jag har en tröja och sen så en matchande kjol till. Sen ska jag ha strumpbyxor fast jag inte satt på mig dem än. Sedan mitt smink är lite rutt svart och sen har jag lösögonfransar. Och sen så ska jag ha ett läppstift också. Vänta, så. Läppstift på och det är NYX Soft Matte Lip Cream i nummer 14 Surridge. Jättefint. Men snart ska jag åka så vi syns då. Alltså jag säger bara det. Varför är alla besatta av Skam? Jo, för att det är så sjukt bra och det är precis som vi hade på vår gymnasieperiod. Kanske är det därför någon jämför och byt. Så nu är vi på väg hem till mormor och morfar. Vi ska hämta Emily. Och vi ska hämta Emily, så hon ska sitta där. Stina sitter här. Hon är längre än mig idag. Och ja. Så nu är vi hemma hos mormor och morfar. Och vi ska... Stina. Och vi ska värma lite glugg och ha som en fördrink. Och sen så är det mat här inne. Och sen så... Och sen så ska vi äta här. Superbra. Emily och jag ska värma lite glögg nu. Så vi kan få lite fördrink, eller hur? Ja. Okej, det här var lite äggröra. Med dill. Räkor. Det var lite större men nu har Emily ätit. Vi hade ju den på 161 eller vad hade jag? Behöver inte... Tack. Jag har jobbat hela helgen. Jag bara... Nej, jag hjälper till med maten. Nej! Jag kommer så här långt. Så ja, nu är det dagen efter. Nu är det dagen efter och ja, jag hade jättekul igår och så och det var jättemysigt. Och det där klippet som ni såg sist på godiset, det var en av julklapparna jag fick. Sedan så fick jag en handduk, ett presentkort och pengar. Så det var jättebra. Jag glömde filma, vad heter det? Huvudrätten, för ni såg förrätten och efterrätten, men huvudrätten var kött med potatis och sås, så det var jättegott. Nu är det som sagt dagen efter, den 27 december, och jag håller på och skala potatis och ska göra kalkon för att vi ska fira jul idag igen. Dock så kommer jag inte vlogga det, men det kommer säkert komma upp lite bilder och så på Instagram, så ni kan ju följa mig på Instagram. Jag heter Elin Fridström där. Men nu måste jag faktiskt skynda mig för att det tar 4 timmar för kalkonen att bli färdig och klockan är redan 1. Så ja, tack så jättemycket för att ni kollade på denna video. Hoppas att ni tyckte om den. Glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera på mig. Så skulle jag bli superglad. Så hörs vi en annan dag. Hej då, puss!